Ja, kära vänner. Det är dags för en ny vecka. Och det är inte vilken vecka som helst. Den här veckan börjar med den 4 juli. Den amerikanska nationaldagen. Det är mycket som är kopplat till det där just nu. Det kan vi vara helt jävla säkra på. Vi skriver alltså den 4 juli 2022, ny vecka. Och den börjar alltid med måndagar. Och måndagar innebär alltid ett måndagsmys. Ja, kära ni, det är konstiga tider. Det är dramatiska tider, det är händelserika tider. Vad ska det bli av allt det här egentligen? Kan det vara så att saker och ting har planerats ur ett strategiskt opinionsbildningsperspektiv med ett metodval av reflexiv kontroll? Man spelar på människors reaktioner. Man tvingar den djupa staten att göra en massa saker som gör att människor ser den djupa staten för vad den är för någonting. Kan det vara så? Kan det här ha varit i säcken när det kommer på sig? Kanske allting bygger på ett slags stingoperationsprojekt. Man har låtit det spela ut sig så här under väldigt, väldigt lång tid. Kanske hela president Trumps presidentskap byggde på att man skulle exponera den djupa staten. Ja, vi får väl se. Ni ska hur som helst ha det största av tack för allt ni gör. Det är fantastiskt. Ni är fantastiska. Det största av tack för går på Swish och Patreon precis som vanligt. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och ett stort tack naturligtvis för att ni följer de här underkanalerna som kör en lite mer lättsmält dieten vad vi kör här. Att den här informationsdieten vi håller oss med här, den är ju liksom lite mer högtravande. Alltså det måste vara så, för det måste skapas ledare som skapar fler ledare helt enkelt, som i sin tur upplyser till ledning och vidare upplysning och så vidare och så vidare. Fiskstim alltså. Ja, och vi kan väl hacka in då direkt då på Zelenskyjs skarpaste budskap till Ukraina hittills blev här nu att när Putin tar hela Luhansk-regionen, alltså, för det har han just gjort, och så varnar då Zelenskyj för att det kommer bli omöjligt att återta territorier utan en enorm ökning av militärt bistånd. Och det låter ju väldigt dramatiskt. Alltså Ukraina drog sig tillbaka från sitt slutliga Luhansk-fäste. Lysychansk går och överlämnar regionen till Ryssland. Alltså. Och ja, Ryssland har redan intensifierat sin eldgivning i grannlandet Donetsk då inför nästa fas av kriget. Och Zelenskyj vädjar om fler vapen till väst. Särskilt, ja, mera långtgående artilleripjäser alltså. Det där är speciellt alltså. Och det här är en brytpunkt alltså nu. Och den kommer alltså här i samband med den amerikanska nationaldagen. Det är många saker som kommer i samband med det där, ska jag, kan man lugnt påstå. Och det kanske man ska komma ihåg lite grann nu här. Och ja, och det innebär ju att Ryssland härmed kan disponera om, eller så man kraftsamlar då i önskade riktningar. Det kan ju vara bra att kunna faktiskt i de här sammanhangen.
Och igår då så lovade Zelensky att Kiev skulle kämpa vidare och säkerställa att militären hade de modernaste vapen och vädja om fler långdistansraketer och ja, sådana HIMARS då från USA. Och ja, det kräver många förhandlingar, men vi kommer att säkerställa en sån leverans. Ukraina kommer att nå nivån när ockupanternas ja, eldkraft då kommer att jämnas ut alltså. Ja, vad ska vi säga egentligen? Vad är det här går ut på egentligen? Blir det så väldigt bra det här? Man kan säga att det är som redan rena ramar nedrustningskampanjen på många olika håll i och med det här. Bidragsgivandet i form av vapen och så. Kan det vara en tanke? Kan det vara en planering? Det här med sådana här vapen i händer på omstörtande verksamhetsentusiaster. Ja, det kan vara bra att de inte har tillgång till sånt helt enkelt. Jag vet inte, det verkar som att det, ja, det verkar planerat ändå, får jag ändå säga alltså. Och jag tror nog att det är nog så att det kommer att visa sig att det är på så vis faktiskt. Hur många som spelar med eller hur många som spelar mot, det återstår naturligtvis att se då i den meningen. Men det är i alla fall så att det har, ja, det är ett bakslag alltså för Ukraina. Men Zelensky vill ju hålla liksom fanan någorlunda högt i alla fall. Och ja, det är ett bakslag. Men det är ett bakslag som vi kommer att vända tillbaka i framtiden. Och vi kommer att återställa den här regionen. Alltså precis som alla andra ukrainska städer, ja. Och det beror väldigt mycket på hur snabbt Ukraina kommer få att ta emot alla de här tunga vapen som de efterfrågar. Och det här med utbildning på sådana här vapensystem och så här, det är tydligen väldigt underordnat då. Av någon anledning. Annars skulle man ju kunna tänka sig att det var liksom hyfsat viktigt det där. Ja, hur var det i Vietnam egentligen, de här eldledarna? Vad var det de främst dog av egentligen? Vad var det för någonting? Ja, det kan man fråga sig. Men man kan väl säga så här, det inte var det fiendens eld i alla fall, så mycket är alldeles säkert. Inte i någon stor utsträckning, nej. Det var en väldigt liten del. Och jag vet inte, det kanske är viktigt det där med utbildning i de där sammanhangen för de här systemen. Det är lite mer komplext än vad man kanske annars tänker sig. Faktiskt. Sådär. Och ja, det är väl klart att det är väl en tråkig historia om man blir påskjuten av de egna leden sådär. Men därför är det ju ganska bra att ha de här utbildningarna som man, innan man börjar leka med den typen av vapen. Det kan ju bli lite snett annars helt enkelt. Sådär alltså. Jaha. Och vad ska vi säga egentligen om det här som helhet då? Ja, Ukraina, kriget har gjort Putin extremt populär i Vitryssland alltså, och att man ska gå upp i Ryssland då från vitrysk sida är väl inte sådär alldeles osannolikt längre kanske. Nej, det verkar inte som så alltså. Och ja, man får nästan säga att USA som supermakt betraktat, och den här uppkomsten av den här unipolära världsordningen efter 90-talet var en direkt följd av Sovjetunionens upplösning. Men det är ju en sanning med inte bara en viss modifikation. Alltså den här amerikanska hegemonin är ju då, som vi vet idag, alltså det är produkten av en mängd olika faktorer. Som andra världskriget, rymdkapplöpningen och Sovjetunionens upplösning och så vidare. Men det här är ju någonting som ligger inom ramen för den djupa statens verksamhet. Så det där behöver vi ju liksom inte göra så mycket analys av egentligen. Det har varit den djupa staten under förra århundradet hela tiden och ingenting annat. Men för att göra det här lite mer folkligt då, så att säga, och mer greppbart och inte för stora steg helt enkelt, så måste man rätta mun efter massäcken eller ta vad man har, som Kajsa Varg sa när hon slet av sig underkläderna, höll jag säga. Men det är lite svårt att köra det i första skedet då, va? Att allting var en bluff, det kommer inte att gå hem. Det går inte med Eva Kryger heller alltså. Och det är klart att Lukasjenko vet en hel del om Sverige. Han vet en del om Urban Ahlin. Han vet en del om kärnkraft. Han vet en del om telekominfrastruktur. Han vet en del om Ericsson. Han vet en del om Investor. Han vet en del om banker och så vidare. Han vet en del om bidrag från Sida. Ja,
barnfonder. Det vet han en hel del om för svenskt vidkommande. Det är alldeles jävla säkert. Det är inte att ta miste på helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga mer egentligen? Är det något konstigt med det här att de länder som blir hårdast exploaterade av de här globalistföretagen faktiskt vänder sig mot den här ordningen som har varit gällande så lång tid? Nej, man kan faktiskt inte säga att det är särskilt konstigt. Man får säga att det är snudd på helt jävla naturligt. Faktiskt konstigt. Mm. Ja, och svenska medier, det är vad det är. Det handlar om folkbildning, det handlar om upplysning. Det handlar om optiken, att göra bilden tillräckligt skarp, tydlig. Man måste konstatera att några frågor är mer ledande än andra. Några saker är avgörande. Det moderna krigets beståndsdelar är en sån fråga. Det, ur det perspektivet spelar det ju väldigt blygsam roll om jorden är platt eller rund. Alltså, det må vara som det är, det som jag sagt hela tiden. Alltså, man får tro på vad man vill, det har man sin fulla rätt att göra och man får motivera det också. Det är liksom ingen diskussion. Men frågan är, var någonstans finner man den grund som man kan ena? De frågor som faktiskt är mest gällande i sak för att det ska gå att genomföra en kommande förändring. Det är ju lite så. Och det är inte det att jag är liksom emot, även om jag liksom har slängt ut den facklan, för att folk ska reagera på det här. Man måste liksom förstå nu att det finns krafter som vill att vi ska pyssla med fel saker. Och då ska man nog vara, ska jag säga, kategoriskt noggrann med att se till att man inte springer i eller efter de här morötterna. Så mycket. För är det någonting som vi kan hantera senare eller är det någonting som ligger liksom fara och dröjsmål? Alltså att om vi väntar och hanterar den här frågan tills det kanske är ett mer läge när vi ska börja bygga om planeten till att vara det ena eller andra. Eller sådär, hur man nu ska göra det, om det är nu så viktigt. Ja. För det handlar ju om den här strukturen. Det handlar om de här människorna. Det handlar om deras beteende. Det är ju det. För man kan ju säga så här då, okej, jorden är platt om man är själv kvar på jorden. Aha. Då är det på ett sätt. Jorden är rund om man är själv kvar på jorden. Men då är det uppenbarligen på ett annat sätt. Vad skulle skillnaden bli för någonting egentligen? Den skulle inte bli så stor. Men jag är övertygad om att Arsenalsgatan 8C är mer intresserad av att vi diskuterar formen på himlakroppen eller på planeten jorden. Än att vi diskuterar mutor i samband med olika krig, olika utvinningskoncessioner och så vidare. Men jag är övertygad om att det är så faktiskt. Och ja, det här har man ju naturligtvis kommit underfund med från den sida som motverkar den djupa staten. Man vet ju att en del frågor är ju liksom rätt så meningslösa att adressera i det här läget. Att det finns många saker som måste adresseras, det är lite av en annan fråga i det. Det är liksom ingen diskussion om att det finns en i princip oändlig mängd frågor som måste hanteras. För det gör det alltså. Mm. Men frågan är när. Inom vilka tidsramar. När i vilka sekvenser. Mm. När är det mest lämpligt? Skulle det bli liksom en total förvirring bara och kanske om vi hanterar det? Om vi tar exemplet med platt jord eller inte då? Skulle liksom, det skulle väl ändå ta lite energi och mängden frågor som vi har att hantera i det här. Den är ju liksom inte liten. Behöver vi det där med kraftsamling alltså? I olika taktiska och strategiska sammanhang. Det är inte dumt alltså. Det är bättre än man tror. Det är lite som överraskningsmoment om man ska hoppa på någon. Mm. Så, jag tror att det är bra. Jag tror att det är bra. Sådär alltså. Och ja, Zelensky är väl ingen liksom sån här
arketypen för en statsman om man säger så. Även om svenska medier kanske har gjort gällande då att det här är liksom en jättetyp bra statsman. Men det kanske säger någonting om svenska mediers roll i förhållande till den svenska politiken och det, ja, den svenska parlamentarismen under förra århundradet. Det kanske säger någonting om det också. Jag vet inte. Och som sagt, vi har börjat med en liten sport då. Vi har börjat dela en massa bilder på båtar. Givetvis slagskepp också, för det är väldigt viktigt med slagskepp. Och mest de här Yamato Musashi. Jag tycker det är bästa så. Nej, men det är lite lustigt det här, för det kommer upp då från militära kanaler i flödena nu helt plötsligt. Och då finns det ett antal båtar som är konstiga, alltså. Riktigt konstiga. Och en klass i det här sammanhanget då, ja, Independence-klassen. Det finns bara en båt av den. Mm. Och den här är svin, det är en trimaran eller så. Mm. Eller om det är katamaranskrov på den i alla fall. Mycket udda båt alltså. Och konstiga med stridsledningssystemet är ju knappt kompatibelt med övriga reguljära enheter. Amerikanska alltså. Och inga andra heller då. Det är något märkligt med det där. Det är ingen som tycks veta riktigt vad den där håller på med. Och kan. Men dyr är den i alla fall. Det är helt säkert. Och så finns den här Sumwalt-klassen också. Mm. De gick lite över budget skulle man kunna säga. Mm. Det där är också konstigt. Hur kan det bli så där? Kan de räkna så fel? Räknar så fel. När de här båtarna har projekterats, planerats, byggts. Mm. Vad tanken var med dem egentligen? Det där, alltså den strategiska tanken bakom de här enheterna verkar vara milt uttryckt lite grumlig. Fast frågan är då egentligen, är det verkligen så? Är det verkligen på så vis? Mm. Det är en jävla massa prestanda i olika sammanhang. Det är det ju i och för sig. Alltså, men... ja, vet inte jag. Och det är nu precis inför den här självständighets... dagen, alltså, så verkar det liksom kulminera. Det verkar flöda över liksom nästan. Jag vet inte. Märkligt, märkligt det här. Och vad handlar det om i botten då, som sagt? Det moderna kriget är vad det är. Mm. 15% ekonomi ungefär då, då. Och i Dagens Industri skriver man idag då, hushållen kan förvänta sig en bolånechock om Riksbanken höjer räntan lika mycket som marknaden nu prissätter in då. Det säger Danske Banks chefsekonom Mikael Gran som räknar med tvåsiffrigt boprisfall. Alltså, det skulle kunna slå lika mycket mot hushållen som inflationen om inte ännu mer, säger han. Och det är naturligtvis så, det här med inflation behöver vi inte ta upp just nu i alla fall. Ni förstår själva vad det här är för någonting. Det är en finansiell tillgångsprisinflation alltså på till exempel värdepapper och bostäder. Och den här är naturligtvis består av luft och ingenting. Och dessutom består då själva betalningsmedel av luft och ingenting i den meningen. Mm. Det här har vi pratat om några gånger, vill jag minnas. Ja, det gäller ju att göra det här kännbart nu. Människor måste se. Människor måste uppleva, människor måste identifiera sig själva och sin egen roll i verkligheten nu. I en långt mycket större omfattning än vad de någonsin har gjort tidigare under människans historia. Och vi har ju kört lite med det här, hur kan det gå då? Och vad är det för case? Vi säger ju liksom den skandinaviska teatern i det här då. Och så finns det teatern i Mellanöstern. Och så är det lite olika teaterscener helt enkelt. Så utspelar sig lite olika förlopp då. Men i princip samma tema. Man kan säga att det är lite olika verser på inom samma melodi då. Det handlar om att göra sig av med den djupa staten. Och dess inflytande som har präglat hela planeten då under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Alltså vi, ja... hur lång tid det är väl upp till var det, men i 1000 år lär det ju vara i alla fall och så vidare och så där, så att det är som det är. Och här i Skandinavien så har vi ju sagt att det, hur ska man sätta skräck i den här befolkningen då?
Ja, uppenbarligen så har ju medierna en roll i det då. Och man hör eller ser nu i Dagens Industri, vi kommer tillbaka till det här med skyddsrummen och så vidare, och det är mycket speciellt. Och överlag så all den här under marken byggnationsverksamheten. Det där är nog mycket större än vad många tror. Alltså det är inte bara i Krylbo och så. Nej, det är inte. Det finns ett och annat ställe som man inte har talat om existerar, kort sagt. Och ja, Cornucopia är ju en klassisk idiot som inte ens vill erkänna eller ville för i alla fall. Sen om man spelade dum eller om man är sådär korkad. Det lär vi bli varse då. Han lär ju hävda någonting av det i alla fall. Och ja, bloggens andra fråga handlar om anställda i Försvarsmakten som sagt upp sig för att tjänstgöra som frivilliga i Ukraina. Överbefälhavaren var tydlig med att det är upp till var och en att avgöra om man vill det, men det går inte att göra som anställd i Försvarsmakten, och man kan inte heller ta tjänstledigt för att hålla på sådär. Denna policy känns sedan tidigare och medfört att många sagt upp sig. ÖB uteslöt inte att dessa Ukraina-frivilliga kan få anställning i Försvarsmakten igen, och det finns än så länge inget principbeslut att så inte är fallet. Han menade dock att det inte är säkert att det är erfarenheter som är av värde i Försvarsmakten. Nej, det beror ju liksom på, som sagt, så det var inget självklart argument, det beror också på vad de har gjort alltså. Se där ja. Och om man hyr ut sig då, tagit betalt för att kriga där nere, då har man uppenbarligen gjort någonting som man, så att säga, ett legalt mål för reguljär verksamhet alltså. Och då kan man nog inte tänkas kunna få jobb i en militär. Men ni vet det där med politisk militär alltså, det är mycket som är konstigt här då. Underförstått kommer det att bli djupintervjuer och utredningar för att säkerställa att vederbörande inte har begått allt för grova krigsbrott och så vidare. Och det är naturligtvis en riktig situation som spetsar till sig nu för svenskt vidkommande. Och ett av alternativen som vi då, som ligger bra i linje med det här med hur farligt är det här med kärnvapen och alla de här skyddsrummen som folk ska springa ner i då. Är det för att man ska då atombomba och så? Eller kärnvapenbomba? Och det där är mycket speciellt, det får man ju säga ändå. Och ja, det där strålningen och kärnkraften och så vidare. Hur sitter det där ihop egentligen? Det kan man ju undra. Och det här är ju någonstans i grund och botten handlar om naturresurser och så vidare. Och ja, i Norrland har vi ju ett Indien och så är det ju. I Calcutta, noga räknat, så har de en liten firma som heter Skifer, det är alltså Sundsvalls kommuns, ja, fastighetsbolag, eller kan vi kalla det för då, så är det industri och ja, fastighetsutveckling. Och ja, de har gjort en polisutredning här på de här, de har ju byggt allt ifrån spritfabriker i Matfors till, ja, det är mutor överallt hela tiden, till centralstation, till alla håll liksom. Det finns inga gränser helt alltså. Sundsvalls kommuns fastighetsbolag skriver alltså. Bolagets förra vd fick lämna jobbet då i april 20 med avgångsvederlag i miljonklassen sedan det framkommit oklarheter om hur han hade skött sitt arbete. Han polisanmälde sen om misstankarna gällande grovt tagande av muta. Han påstås ha gynnats och haft privata affärskontakter med Skifers leverantörer. Och det här, nu kan man säga så här att det här är lite intressant alltså, den här med dagens Skifer, för att den har nog inte krympt riktigt alltså. Inte sådär jättemycket. För i Sundsvalls kommun så har man fått dit sådana här fint trevliga sparkcyklar, elsparkcyklar då, vad man ska kalla det för. Och de här, för att de här inte ska köra överallt, och så har ägnat som man ser åt någonting som heter geofencing då. Och det känner vi igen då någonstans ifrån. Det har att göra med de där 2000 mulorna i USA alltså. Man så att säga ser till att antingen då så säger man, den här närmar sig den här telefonen, den här gränsen, eller nu passerar den här telefonen den här gränsen, eller den här sparkcykeln eller sådär va. Och begreppet lanserades idag då i Sundsvalls tidning. Och sen finns det då ja, spatial databehandling i det här. Alltså vad har den gjort, den här telefonen eller kommunikationsenheten? Vilka har den kommunicerat med och så vidare i det här?
Och så bygger då datorerna sina egna nätverk och läser. Och så kan man ju hämta det där då. 4 år tillbaka i tiden. Hur de här mönstren ser ut då. Och då får man ju liksom preferenskartor då. Så kan man ju se då på vem som har den här telefonen då. Eller använder den här telefonen. Vilka dataslagningar den gör. Vad söker den på till exempel på Google och såna här grejer. Och då får man en rätt klar bild över vad det här handlar om. Och man ska nog inte vara helt förvånad alltså om... Ja, det visar sig nu att när man tar upp det här med geofencing när det gäller sparkcyklarna, att det har förekommit en rätt så massiv kartläggning av korruptionsverksamheten i Calcutta, alltså Sundsvall. Det kan man nog faktiskt inte helt utesluta. Det skulle ju vara för jävligt om det visar sig så för de som har hållit på med det. Vilken jävla långnäsa. För det är väl så här att om man tittar över tid här, va? Har det här varit för någonting? Alltså var har till exempel Wallenbergs haft sitt utgångsläge? Ja, det är längs Ljungan alltså. Det här Ljungaverk, alltså det är som det är. Det är som det är alltså. Och den här ex-VN idag, av idag då, han har konsekvent nekat till att ha gjort något brottsligt. Och det får man väl nästan säga att det ligger väl i tjänstoliggandet för en sån lirare att neka helt enkelt. Och ja, det här hur man så att säga gör hit eller dit, det får vi ju se då. Men polisutredningen har pågått i 1,5 år då i april då. Meddelar polisen att korruptionsenheten, att åklagarens målsättning var att kunna ta ställning till eventuellt åtal innan sommaren. Men utredningen har dragit ut på tiden ytterligare. Den har alltså inte krympt då, den har alltså svällt då. Och så kommer det där med sparkcyklarna. Jag undrar om det här kan hänga ihop alltså. Kan det vara så? Kan vara så? Eller har de glömt bort själva kärnans kärna i allt det här? Om nu Investor är då någon form av... betydelsefull globalistfamilj alltså. Var har de sin grund? Var börjar spektaklet liksom? Ja, det kan man fråga sig alltså. Ja. Utredningen har alltså dragit ut på tiden och beslut om åtal skjuts nu upp alltså. Och alltså om åklagaren ska väcka åtal eller lägga ner utredningen fram till sensommaren eller hösten. Något beslut i åtalsfrågan har inte tagits men kan förväntas kort efter sommarsemestrarna, skriver åklagaren Mats Jansson ett mejl till Sundsvalls tidning. Kan det vara så att det här är något sånt där jävla fönster i den där hettan i den? Susanne, nej, det är inte Susanne, det är Sussman hettan, ja. Kan det vara en sån grej igen alltså? Man öppnar upp saker som ger vidare effekter för utvecklingen. Ur ett opinionsbildningsperspektiv baserat på reflexiv kontroll. Kan det vara så? Det svenska rättssystemet är ju vad det är. Det tror jag inte de har missat faktiskt. I alla fall hade ju inte Robert O'Brien missat det alltså. Ja, det är lite speciellt alltså. Som sagt, elsparkcyklarna i Sundsvall då är nu utsatta för geofencing, alltså för att förhindra att cyklister kör där det är körförbud och att de inte håller hastighetsbegränsningarna, jobbar med något som heter geofencing eller geostaket översatt till svenska, skriver Sundsvalls tidning idag också. Nej, men det där är tillåtet alltså. Dessutom. Ja. Det ser man. Det blir inte ingen integritetskränkning det där inte, nej. Och det blir ju bara bättre för Investor i närmast varje tänkbart perspektiv. SAS-piloterna går ut i strejk, aktier rasar skamfullt alltså. Ja, vad ska man säga? SAS och piloternas fackförbund har inte kommit överens. Piloterna går ut i strejk, aktier rasar efter beskedet. Mycket, mycket dåliga nyheter då. Ja, vad ska vi säga? Anko van der Werf är mycket upprörd här nu.
Ja, det är speciellt, tycker jag. Ja. Och en annan som är mycket speciell i de här sammanhangen är ju Carl Petter då. Han har inte riktigt tid med någonting nu utan att prata med Husse då i tider som de här. Och en fråga som vi ställer oss är hur det kommer sig då när man säger så här: varningen, då stannar Sverige, risk för varsel redan före valet. Det handlar om cementen, alltså betongen. Den frågan kommer upp nu igen här. Och hur kommer det sig att den ondögde ryske presidenten, han som är den elakaste människan på jorden tillsammans med Donald Trump och Xi Jinping då, Recep Tayyip Erdogan. Mm. De där fyra har vi på bild någonstans. I något sammanhang vill jag minnas. Mm. Hur kommer det sig att ingen av de här ondingarna kom på det här? Liksom, att man, det var så lätt att stanna hela Sverige med hjälp av cementen. Det är inte det konstigt. Det borde de inte ha kommit på det. Jag vet inte. Kan vara något annat kanske. Sveriges cementförsörjning hänger i en skör tråd hur som helst nu alltså. Går den av tvärstannar Sverige, med varnar experter. Situationen är väldigt allvarlig, säger juristen Niklas Skår. Och varnar för varsel redan före valet alltså. Hemska tankar alltså. Men hur är det där med valet? Om man nu kontrollerar telekominfrastrukturen och sådär grejer, är det någon idé att gå och rösta då? Och om de ändå kan stoppa signaler, man kommer inte fram på telefonen till exempel. Om man tror man har röstat. Kanske. Ja. Skulle de aldrig göra det? Nej, jag vet inte. Men de kontrollerar CrowdStrike förvisso. Mm. Och Dominion fungerar inte utan att dela kom infrastruktur. Nej, det gör de inte. Och Carl Bildt har varit och dealat med för Dominions räkning i Balkan. Mm. Ja, jag vet inte. Jag vet inte alltså. Ja, situationen är väldigt allvarlig alltså. Ja. Vad ska man säga? Alltså det, ja, tidsbegränsningarna, tillståndet löper ut här nu och Sveriges cementförsörjning kan återigen vara hotad här vid årsskiftet. Alltså. Cementa ansökt om ett kortare täkttillstånd om 4 år till mark- och miljödomstolen. Jag hoppas att kunna rädda den akuta situationen, men tidsplanen är minst sagt tajt och inget får gå fel. Alltså domstolen har agerat föredömligt och kommunicerat en tajt tidsplan. Förhandlingar kommer att hållas den 25-27 oktober och ett utfall väntas i december 22, säger Karin Komstedt Webb, vice vd på Heidelberg Cement Sverige, där Cementa ingår alltså. Och ja, det är konstigt det där Heidelberg där och Lafarge också. Mm. Men vad fan finns bakom det där, man tror då? Mm. Var det inte något bolag där som han hade köpt in sig också förresten, det där bygg? Sundsvalls Oleg-garken, ja. Ja, just det. Deripe-pe-pe-pe. Ja, Oleg Deripaske. Så var det ju. Mm. Ja, ja. I realiteten riskerar Sverige att stå inför motsvarande bristsituation den 1 januari 2023 som när riksdagen fattar beslut om en speciallag för att förlänga cementens nuvarande tillstånd, varnar Niklas Skår alltså. Ja. Ja, vi vet inte om regeringen har någon B-plan om Cementa inte får ett tillstånd till årsskiftet utan först till halvårsskiftet eller ännu senare. Situationen är väldigt allvarlig, säger han. Är det något som företagen skyr, så är det osäkerhet, konstaterar de, varna för vad som kan hända om de inte garanterar cementförsörjning efter den 1 januari. Redan osäkerheten kan göra att företagen måste se över sin situation. De måste varsla i god tid om de behöver vidta åtgärder, säger han, och utesluter inte att varsel kan läggas redan före valet. Cementa har gjort vad de kan och nu måste de förlita sig på att domstolar och myndigheter gör sitt jobb för att ekvationen ska gå ihop, förklarar Niklas. Och här måste man ju lägga till då naturligtvis att det kan ju också finnas en pedagogisk vinkel på den här utvecklingen, det här utvecklingsförloppet och vilken väg det tar. Det kan ju handla om folkbildning det också. Det kan handla om att väcka känslor och tankar. Att få människor att reagera alltså. Man spela på eller med reflexiv kontroll som metodval alltså. Och ja,
Även om Cementa skulle få en positiv dom i början av hösten så kan den överklagas, vilket gör att processen kan dra ut på tiden. Risken för överklaganden är stor alltså. Då måste mark- och miljödomstolen hantera frågan väldigt fort eftersom nuvarande tillstånd löper ut 1 januari. Skulle överklagan ta månader eller år, som i normala fall, står vi snart inför samma akuta kris som vi gjorde den sista oktober förra året, säger han då. Så det är svårt att navigera i en terräng som dessutom innehåller en förväntad dubbelhöjning av räntan ihop med en skyhögt dieselpris. Greger Strömqvist, vd för koncernchef för transportföretaget Mantum, menar att det är otryggt att inte veta hur det blir med cementen. Ja, byggnationsverksamheten måste ju rimligtvis komma lite på skam då, i alla fall. Det tror det var så alltså. Ja, vi får väl se hur det blir med den där saken. Och ja, man har inte räknat med vilka effekter det här får på näringsliv eller utveckling i Sverige, utan bara strikt titta på om det finns en teoretisk möjlighet att odla kalk och cement på ett annat sätt än idag, säger Niklas Gård. Exempelvis skulle man behöva gräva ur Malmö i stor utsträckning, men om man gör en sån teoretisk övning kan man få märkliga resultat, konstaterar han. Enligt rapporten finns det kalk i sydöstra Skåne. Man kan importera kalk, men det går inte att bortse från alla praktiska förutsättningar. Exempelvis skulle man behöva gräva ur Malmö i stor utsträckning. Alltså det skulle ta 10-15 år bara göra om omlastningskajerna med alla miljötillstånd som krävs, säger han och fortsätter. Men eftersom det här har varit enskilda intressen som har styrt det här, är det verkligen rimligt att de enskilda intressena får ha så stor påverkan på samhället? Snart måste till och med en riktigt mest trögtänkta liberal begripa att det här är ju inget lämpligt alltså. Faktiskt. Nu är det inte så många som begriper särskilt mycket om någonting. Men ändå, principen är alltså, nu måste ju faktiskt folk kamma till sig alltså. Och cementkrisen är inte över, konstaterar Katarina Elmsäter-Svärd, som vars namn klingar lite bekant nästan. Hon har inte någon politik att göra. Alltså, ja, jag vet inte. Katarina Elmsäter-Svärd, har inte hon haft med politiken att göra? VD på Byggföretagen. Ja, jag vet inte. Kanske. Varken import eller andra täcker en lösning på det akuta byggstopp som hotar Cementa. Om Cementa inte får tillstånd att fortsätta kalkstensbrytningen i Slite, det finns ingen alternativ för den. Och om väldigt många år, är det sant det här överhuvudtaget då? Fanns det ingen annan lösning på det här? Fanns det ingen med gammal slagg från järnmalm? Fanns det inget sånt? Tänka sig, ja. Cementa levererar i dagsläget en kombination av egen sten från Nordkalk och Kunda i Estland till tillverkning i Slite och räknar med att kunna lägga upp lager och trots allt vara leveransdugliga fram till halvårsskiftet juni 23 alltså. Därefter är situationen oviss, bland annat riskerar mottagning och krossutrustning i täkten att hamna under vatten eftersom Cementa utan tillstånd inte heller får pumpa bort vatten från delar av verksamheten. Utan tillstånd för dessa delar kan ju inte tillverka Cementa, oavsett hur tillgången i själva råvaran kalksten ser ut då, säger Karin Komstedt Webb. Och ja, för att undvika avbrott i cementförsörjning i Sverige efter halvårsskiftet 23 är det nödvändigt att vi har kortare täkttillstånd. Men verkställighetsförordnande i starten av 23, alltså import av extern kalksten är aldrig ett hållbart alternativ som en långsiktig verksamhet kan bygga på, säger hon då. Och de verkar inte vara riktigt med på det här alltså. Det är ett barockt system vi har i Sverige. Mats Jakobsson, byggföretaget Benders, räknar med cementleveranser i nästa sommar och vill inte oroa sig onödan redan nu alltså. Samtidigt målar han upp ett katastrofscenario om Cementa inte får sitt tillstånd i tid alltså. Det verkar bli dåligt det där. Faktiskt. Alla verkar eniga om det. Kan det vara meningen? Kan det vara så att människor ska tänka efter och reagera, reflektera och reagera i det här då? Kan det vara tankarna kanske? Kan det vara någonting som nästan kan anses vara en del av det här folkbildningsprojektet? Kan det vara så? Nej, jag vet inte. Det verkar rörigt nu alltså. Oj, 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 oj. Ja. Iskalla ögon, sa Margot Wallström. Han var ju inte ondsint alltså. Det var ju fel av mig alltså. Och ja, hon har ju väldigt fina ögon. Nej, ja, ja. Jaha. Och vad ska vi säga? Svea Inkasso är naturligtvis en sån firma som i vad som nu kommer när det handlar om ett valutafinansiellt systemhaveri. Om det så blir ordnat eller inte ordnat så är
Svea Inkasso någonting som kommer att representera folks ilska helt enkelt. Mm. Var så jävla säkra på det alltså. Mm. Och de som jobbar på Svea Inkasso när de börjar inse att det kommer inte strax vara värt att gå till jobbet. Med avseende på vad som kommer senare. Ja, då kan det bli fest alltså. Det kan man ju säga. Fest är det också för Ann Linde varje dag. Lördag hela veckan alltså. Men nu blir det ännu bättre för Amineh Kakabaveh. KU-anmäler Ann Linde i Dagens Juridik alltså. Och det måste ju vara hemskt alltså. Tänk om Ann Linde får en prick alltså. Shit! Det blir farligt. Ja, det får hon akta sig för helt enkelt. Faktiskt. Det verkar jättedumt alltså. Ja. Och ja. Den nyligen genomförda intervjun med Jordaniens kung Abdallah den andra med den nya amerikanska kanalen CNBC alltså, där han citerades som att han stöder bilden av en NATO-liknande militär allians i Mellanöstern, har väckt många kontroverser i Västasien och utanför alltså. Många tycker att det här verkar lite konstigt helt enkelt. Och utbredd konsensus bland politiska kommentatorer om att kung Abdallahs kommentar var grundligt felaktig och inte speglade Jordaniens invecklade överväganden angående Mellanösterns politiska landskap. Kanske möjligtvis är inte Mohammed bin Salman i Saudiarabien jätteförtjust i det där. Möjligen inte. Men vi vet ju inte det. Det kan ju vara som det är med den saken alltså. Ja, och vi får väl hoppas att de kommer till sans med varandra, pojkarna eller herrarna. Och ja, här ska 8000 svenskar räddas från kriget. Så vi är tillbaka i Sverige igen då. Och det finns en hel del tok i den här artikeln då från Dagens Industri naturligtvis. Och det handlar om de här skyddsrummen alltså. Och ja, 8000 pers då i ett skyddsrum då, och det är Katarinabergets, och det är ju rejält med folk. Där är det dubbelt så mycket. Där är det då 16 000 naturligtvis. Och det här är liksom väldigt märkligt. Hur var det egentligen med den här båten som var här alltså? Den här marinkårsbåten. Mm. Jag gjorde nog en jord här alltså. Det måste man verkligen fråga sig i det här läget. Faktiskt. Ja. Det är mycket speciellt alltså. Ja. Man får nästan tänka sig att de gjorde något, hade något viktigt att göra det för. Det kanske pågår verksamhet. Varför hör vi ingenting om den här övningen för? Det är konstigt. Ja. Det där är lite märkligt tycker jag. Faktiskt. Mm. Som atombombsäkra också. Kärnvapensäkra där. Mm. Det är konstigt. Mm. Ja, ja, vi får väl se helt enkelt vad det blir av det. Familjen Persson köper tillbaka lite aktier då, eller ytterligare 5,25 miljoner aktier i modigheten H&M för totalt 650 miljoner kronor efter förra veckans kvartalsrapport, och det kan man väl säga är kursräddningsinsatser om inget annat helt enkelt. Och Kakabaveh menar att avsiktsförklaringen innebär att Sverige lovat att exportera vapen till Turkiet, vilket innebär att regeringen har fattat beslut över huvudet på ISP som prövar vapenexportfrågor. Och det där är ju lite konstigt alltså. Mm. Det verkar precis som att det ska fram någonting här alltså. Någonting som folk inte riktigt förstår. Någonting som människor måste förstå. Någonting som människor måste ta ställning till. Någonting som skapar en känsla i människor som väljer att engagera sig i frågan. Mm. Men visst, allting bygger på att antingen finns det koordinerade krafter som motverkar den djupa staten, och så finns det inte det. Det är det. Det står och faller med alltihop. Ingenting annat. Inte om jorden är platt heller alltså. Det är bara så. Det får man ta sen i så fall. Om det skulle visa sig att det behövs. Ja, det är ju lite... Mm, det är mycket optik helt enkelt alltså.
Och ÖB är på Almedalen och håller då någon form av litet anförande alltså. Mm. Och det här anförandet var 40-50 minuter långt då då. Det här var ju mycket speciell grej alltså, måste man tänka. Så och ingressen på det var tyst, var ingen musik eller något. Så var det en bild på en stor grå båt med ett långt akterdäck och så en stor jävla ful kran där alltså. Mm, och så en helikopterplatta framför och bygget. Och, mm. Och det var en konstig grej alltså. Det är ett ubåtsräddningsfartyg nu som heter Belos då, som tidigare var någonting annat och som jobbade med oljeplattformar och sådana grejer. Så köpte Sverige det där. Hon var orange länge också. Mm. Mm. Så byggde man en kran på den där då. En jävla kapacitet på. Mm. Och så släpper man runt på någonting som heter URF. URF står för ubåtsräddningsfarkost. Mm. Men hon är lite rolig den här Belos på det sättet. Hon har liksom inte... Ja, Voigt Schneider-system alltså. Och det är ju som sagt en... Ja, en propeller... Ja. Och så är det blad och sådär. Man kan, så att säga, man kan ligga still då över en... haveriplats genom en kombination av GPS, gyrokompass och roder och bogpropellrar. Alltså det är liksom en mycket speciell historia där. Alltså. Man skulle kunna säga att med avseende på ingressen och de här bilderna med URFen och så vidare. Hon är dessutom NATO-kompatibel alltså. Mm. Det här är ju speciellt alltså. Det är ju lite udda. Ja. Mm. Hon har någonting som heter NATO Submarine Rescue System, alltså NSRS. Mm. Att hon har varit i närheten av Estonia, det kan ni vara helt övertygade om. Det är helt garanterat. Mm. Det är mycket konstiga grejer här. Undrar vad det här betyder egentligen. Mm. Kan man aldrig vara säker på riktigt. Jaha, och dagen till ära då, Independence Day alltså. Och firanden är tystade med då, ja, eller på grund av då underliggande då desillusion, eller ja, vanföreställningar och polaritet alltså. Mm. Och det är Trey Gowdy som kommer tillbaka, han som är mest insatt i det här med Hillary Clintons serververksamhet. Benghazi. Mm. Dyker upp i Fox News här. Mm. Han kom på dagen. Mm. Märkligt. Konstigt alltså. Mm. Livet, friheten och jakten på lycka då. Men det är ju inte det egentligen. Vi ska komma tillbaka till det. Det är i alla fall hur som helst en välkänd fråga i USAs självständighetsförklaring. Fasen ger tre exempel på tre oförytliga rättigheter som deklarationen säger har givits till alla människor av deras skapare och som regeringar är skapade för att skydda alltså. Liksom de andra principerna i självständighetsförklaringen är denna fras inte juridiskt bindande utan har nämnts flitigt och sett som en inspiration för regeringsgrunden eller regeringsformen heter det då. Men det här är ju lite annorlunda grej. De har alltså maktdelningsprincip via folksuveränitetsprincip. Så det är inte samma sak. Och det är rent i verkligheten så är det en oerhörd skillnad rent ut sagt. Alltså. Sen har vi ju det där att livet, friheten och jakten på lyckan. Nu är det ju inte så att man har rätt att bli lycklig på vad som helst. Alltså jag blir bara lycklig om alla andra dör och det verkar ju inte så bra. Det får man också se till att låta bli tror jag. Mm. Utan det är mera så att säga vägen som är målet. Mm. Det är ju så. Och regnet det bara öser ner nu. Ja... Livet, friheten. Mm.
Och vägen är målet. Mm. Utveckling. Som människa, individ. För att samhället ska kunna utvecklas. Mm. Verkar precis som att grundlagarna i här Sverige, i Sverige är fullkomligt jävla värdelösa. Verkar konstigt, alltså att ingen upptäckte det. Ja, ja. Sådär, ja. Ja, ord har betydelse, att använda ord på rätt sätt är avgörande för vår kommunikation och vår tanke. Att missbruka ord och terminologi kan inte bara leda till felkommunikation utan mer väsentligt i missbruk i historien, alltså. Och ja, under senaste året har vi bevittnat en kapning av ordet nationalism, alltså. Och ordet har förvandlats från en ofarlig beskrivande term till ett känsloladdat ondskefullt ord. Det har kopplats direkt till vit nationalism och till nazism, liksom. Ja, nation är ju i sin egentliga mening ett stambegrepp, alltså. Ungefär som indianstammarna då var nationer. Och ja, men det var ju fortfarande väldigt sådär godtyckligt, och redan där förstår man, så man kan inte, så kan man inte hålla på liksom. Då finns det ju, är det godtyckligt då, det finns ju snart lika många nationer som det finns individer. Individer är det minsta enheten, som icke-delbar individe, alltså odelbar. Så där, det är det minsta, alltså. Ja. Om och om igen hör vi förstås på er och läser essäer som proklamerar att nationalism orsakade Hitlers framväxt och mordet på Europas judar, alltså. Och redan där när man hör det i, ja, jallarhornsmedierna, alltså, eller bullhornmedier, då måste man nästan tänka så, vad fan, vem tjänar på det där då? Mm. Vem tjänar på det där egentligen? Ja. Ja, det är ju lite speciellt, får man säga. Och det här med nationalism, det är ju ett stambegrepp, alltså. Patriotism, det är patria, det är mera en geografisk yta. Mm. Det är konstigt, alltså. Befolkning heter det, heter inte folk. Befolkning befolkar en yta. Mm. Ett folk, det är någonting som består, det har bara min, eller med individerna gör, då finns det någonting med de här individerna som är, alltså, så att säga, typiskt, alltså då, som särskiljer dem från andra. Ja, jag vet inte om man ska behöva köra det där så många år till, men alltså, ja. Ja, fascismen är det trosystem som Adolf Hitler och hans allierade Benito Mussolini samordnar för att ta makten i Europa. Fascismen är totalitarismens verktyg, alltså, och Hitler förvandlade den i konstform, och mycket han motiverade den i Nazi-Tyskland då, och frige sig ut i krig och erövra världen. Och det här är ju någon slags barn som har skrivit det här egentligen då, och det brukar ju vara så, det brukar vara den här Global Newsmax var det här, och vad ska man säga, det här är ju liksom, ja, samma gamla vanliga, gör de med flit eller är de bara tröga sig? Mm. Svårt att veta, alltså. Det är svårt att veta, alltså. Ja, så ska jag ge beröm till Rexmark också, för det här med maten var bra att de tog upp, alltså. För det brukar de inte vara. De brukar ju liksom vara ja, mera svävande, om man uttrycker som sådär. Energimat och sånt där, sådana grejer. Och det såg jag faktiskt i klippet, för jag har inte sett så många klipp, ska jag vara säga också. Några räknar knappt några alls. Men i alla fall, de jag har sett, det är ju det att de försöker i alla fall. Och det här med mat, det är ju bra. Alltså, allting som man stoppar i sig ska handla om födoämnesersättning. Och så är det precis. Det är så det är. Mm. Allt annat är excesser och missbruk. Mm. Det är bara så. Det främsta målet med intagandet av födoämnen är födoämnesersättning. Punkt jävla slut. Det är bara det. Enkelt hållet, alltså. Perfekt. Bravo. Bravo, bravo. Ja. Vad ska man säga? Stambegreppet är vad det är, och det är med flit. Det kan man säga. Det är inget annat. Jaha, och ja. Ja, det här är ju också just the news, är ju liksom inte, ja. En före detta Trump-anställd då, eller medhjälpare, stämmer en skola i Virginia för att ha
begått övergrepp mot barn helt enkelt. Och vi har under senaste veckan dragit en lans för det här med Margaret Sanger, Myrdal, Planned Parenthood och så vidare. Men som, ja, vi har tjatat sedan i fan länge om det här alltså. Och svenska RFSL och Knut Wicksell och Stockholmsskolan och ja, Gunnar Alva som sagt. Och, det sitter ihop alltså. Det sitter ihop. Men vi är ju lite i den situationen nu att nu går ju vi lite runt i små cirklar här. Och peta lite bara för vi har kontakt med amerikanerna i den meningen och vi har liksom en dialog i hur olika informationer ska förmedlas i tid alltså. Vad är lämpligt nu och vad är mindre lämpligt nu? Och så har vi fått in en irriterande fluga här också. Det är fan bra alltså. Det har fan aldrig haft. Ja, ja. Nazistiska plan, och det här är ju gamla historier och här kommer vi tillbaka till det också. Nazistiska planer på skapande marionett ukrainsk stat beskrivs i Alfred Rosenbergs instruktioner 7 maj 41. Dokumentet presenteras vid Nürnbergtribunalen, men under sovjettiden översatte det sen inte bara inte ryska utan det har inte ens nämnts av historiker då, alltså. Det finns en översättning som på ryska som har släppts för 2020 alltså, och det här är ju väldigt konstigt alltså. Ja, en mycket viktig läsning i själva verket innebär när EUs ukrainska politik formuleras av Rosenberg. Om det är möjligt att skapa en fri ukrainsk stat från Lemberg till Saratov med alla medel, politiska, psykologiska och kulturella, då månghundraårig, då är den här månghundraåriga mardrömmen av det tyska folket, för det tyska folket i samband med det ryska imperiet kommer att förstöras då. Alltså, Tyskland kommer inte hotas av marinblockad och ett tillflöde av mat och råvaror som kan garanteras för alla då. Och det vet jag inte, det verkar ju som de liksom har räknat med det här sedan länge. Kan det vara så? Det kan ju vara så också. Fast det är ju liksom det lite förenklade grejen med en bortse från förekomsten av den djupa staten och så vidare. Och det kanske man inte ska göra så mycket. Det kanske inte är någon bra grej längre att göra det. Men visst, i kulissen så var det så här en gång i tiden i alla fall. Absolut. Jaha, och Sveriges egenföretagare blir allt mer pessimistiska enligt dagens juridik och ja, vad ska man säga egentligen? Varför, finns det något att säga om ekonomin egentligen? Och SCBs företagsindikator visar att företagars syn på verksamheten de kommande 3 månader sjunker, ja, på 10 enheter i -3 alltså, och det är väl som det är nu helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Vad kan hända då? Kan det bara lösas och bli bra igen det här? Alla överskuldsättning försvinner, skulderna i bankernas balansräkning eller tillgångarna i bankernas balansräkning, det vill säga, går helt plötsligt upp i rök alltså. Men det går ju inte, då är tillgångarna borta, då blir det förlust igen då. Och havererar skulderna, då blir det förlust igen. Hur fan ska det gå till då? Ska betala skulderna alltså? Men om de här skulderna är skapade utan sin egen räntekostnad under löptiden, då finns det ett latent likviditetsunderskott som växer. Ja, det blir liksom en ackumulerad räntekostnadstillväxt där. Kanske det är så, kanske det finns sånt. Det kanske är fantasier våra. Ja, man vet ju inte helt enkelt. Och ja, på frågan är de 3 ekonomiska indikatorerna omsättning, likviditet och arbetstid utvecklades under senare månaden jämfört med föregående månad, svarar företagen att omsättningen och arbetstiden minskat den här månaden. Medan likviditeten ökar. De spar pengar alltså, av någon anledning. Jag vet inte. Efterfrågan verkar inte så stor. Det verkar vara en regel utan undantag faktiskt det här med att ekonomin går dit. Efterfrågan går. Kan det vara så? Det kan vara så, tror jag. Ja. Ja, det får vi se helt enkelt. Jaha, och ja, i januari 22 på väg bort från sitt vanliga jag meddelade den kinesiska utrikesministern Wang Yi helt plötsligt att utnämningen av ett särskilt sändebud i Afrikas horn, Wang. Ja, Wang inramade tillkännagivet som ett initiativ för fredlig utveckling på Afrikas horn. Men om man tittar på det här Djibouti alltså, så ligger det tvärs över vattnet förhållandet i Jemen där. Och i Jemen har det ju varit lite stök då, så ovanför Jemen där på Arabiska halvön då
så är det ju på något vis Oman där. Vad handlar det här om egentligen? Varför hamnar Israel just där det hamnar? Det är därför att det skulle förhindra, det skulle vara ett lås mot naturresursflöden från den afrikanska kontinenten upp till den eurasiska landsträckningen. Afrika och Kina fick inte komma ihop utan kontroll ifrån de här gamla, den här återstoden av de gamla ostindiska kompanierna. Alltså den djupa staten. Hur det här framväxte i tiden, första världskriget. Eller rättare sagt från början då, 1905-1907 där i Asien. Kina, Japan. Stöket. Arabiska upploppen där. Eller arabiska resningen eller lite olika andra. 16 i alla fall. Med Sharif och de här. Uppkomsten av Saudiarabien. Enandet av Saudiarabien. Huset Saud. Huset Wahab. Och så vidare. Härska in och söndring. Tänk om det blir fred längst ut på arabiska halvan. Tänk om det blir fred så att man kan bygga en järnväg från Djibouti under Röda havet till Jemen upp till Oman. Tänk om det blir så. Ja, vi får väl se hur det blir. Det är ju lite speciellt alltså. Det är nog någon som har tänkt där alltså. Ingen räls i alla fall tycker den djupa staten. Det är helt säkert. Inte då heller. Det är inte som det första världskriget kanske, jag vet inte. Kanske det alltså. Och det är väl möjligtvis så att någonstans så spricker det först helt enkelt. Och Swedbank krävs på 4 miljarder och pensionsmyndigheten i Sverige kommer inte vara det som fäller hela det här. Det är alldeles säkert alltså. Och vad gör de här egentligen då? Märkligt nog alltså. Men hur kommer det sig att pensionsmyndigheten, var inte vanliga myndigheter, var inte gjort någonting åt det här för? Hur kommer det sig? Det har ju varit en härva kring det här också då. Falcon fanns där. 2016. Vad hände 2016? Var det val då någonstans? Kan det här ingå i det här på något vis? Hänger det ihop? Spelar det någon roll? Ja, jag vet inte faktiskt. Det är ju lite fantastiskt alltså. Ja, Ericsson på Malta ja. Kan man ju tänka på då kanske. Jag vet inte. Och USA har problem då enligt Washington Post med ryska och iranska provokationer i Mellanöstern. Ja, det börjar ju bli lättare för många nu att förstå liksom hur det här spelet går geografiskt hela tiden när vi flyttar oss. För det är ju nästan samma liksom rörelsemönster då så att säga. Speltrycket flyttas bara från Mellanöstern upp till... Till exempel Ukraina, Vitryssland och det här. Och sen är det något annat. Då håller det på så här. Och nya racketsporten som trumfar padel. Idealisk träning. Någon sa väl det här är ju stendött det där alltså. Och att svensken är så jävla dum fortfarande så har han inte fattat att man blir snedtränad och spelar racketsport liksom. Det är som, ja. Nej, det är som det är liksom. Men det är lär man sig när man blir äldre och håller på mycket med idrott och man skulle vara kanske lite mer noga med att göra rakt. Liksom. Eller så ska man tacksam för att man gjorde det. Och ser andra som är jättedåliga sådär. På grund av att de har tränat för snett helt enkelt. Alltså balansen runt leden är inte sådär jättehundra då. Så det är runt lederna sådär. Det drar på sig skador på sikt. Det är alltid så. Ja.
Ja, vad ska vi säga? Det är bedrövligt. Och det här med då Planned Parenthood. Det är fantastiskt naturligtvis. Mystiken kring Marie Hellqvist verkar fantastisk. De håller sig undan rampljuset. Det handlar om Sofia Hellqvists mamma alltså. Och en artikel i Svensk Damtidning. När en sån artikel kommer i Svensk Damtidning så vet man att framtiden vid Kungahuset inte ser så ljus ut alltså. Det är helt säkert. Det här är alltså en tidning som är ägnad att glorifiera och närmast helgonförklara kungafamiljen. Symbolen, människor som ser upp till något, beundrar och tycker det är fantastiskt och fint och tjusigt. Texten där gör inte gällande något särskilt fantastiskt, absolut inte fint och mer tarvligt än tjusigt kanske man säger. Det verkar konstigt helt enkelt. Nej, eller så är det inte så konstigt. Inte alls. Inte alls alltså. Jaha. Flera skador efter skottlossning in i köpcentrum då. Och det där är ju lite konstigt kanske. Sådär. Faktiskt. Vad kan det där vara för någonting? Det är ju en sån grej som händer nu då. I samband med vad som händer i omvärlden överallt. Det gör ju liksom gällande att nu ska vi dra fokus ifrån någonting här alltså. Som kanske kommer också. Det måste man nästan, om man tittar på att det här handlar om opinionsbildning, det handlar om att skapa ett publikt klimat av förståelse, alltså medvetenhet som lämpar sig för kommande nyheter som skulle fylla då det egna syftet främst, alltså nyttans syfte främst då, sådär. Ja, det är lite speciellt får jag säga. Som sagt, hemliga SAS-samtal mellan regeringen och Wallenberg, alltså det är Carl Petter Thorwaldsson som är då näringsminister då. Och ja, vad ska man säga, bildvalet är fantastiskt. Det är mycket, mycket märkligt. Det ser nästan ut som två lirare som är påkomna här och konstaterar att vi har ingenting att säga till om. Fan, vi är så lurade så det liknar ingenting. Men det är svårt att värja sig från intrycket. Men skulle någon vara så nedrig alltså, så han gjorde en bildsättning på så vis? Jag vet inte. Kanske inte. Storbankernas varning i Expressen då, stratosfäriska priser naturligtvis. Och det är ingen planering bakom det här. Det handlar inte alls om att människor ska reagera. Människor ska börja tänka efter och så vidare. Ja, men den här är faktiskt i sig lite fantastisk, det måste man säga sådär att G7-länderna har då liksom, man ska sätta ett pristak på rysk olja. Ja. Men de som vill köpa oljan sådär billigt, vad gör de då? Det kommer inte bli kontraproduktivt det här på något vis. Ingen risk för det, nej. Precis. Inte alls alltså. Jag har västvärldens mäktigaste bankman oroad över ekonomin. Alltså det är Jimmy Dimon då. Alltså JP Morgan-chefen. Och jag är inte så jävla säker på att det är så där jävla hundra där alltså. Nej, dessutom är jag inte säker på att Jimmy Dimon är så jävla mäktig heller. Jimmy Dimon mot den underrättelsetjänst. Nej, jag vet inte. Nej, det vet jag faktiskt inte det. Jag tror inte det blir så bra alltså. Jag tror att det skiter sig duktiga tag helt enkelt. Ja, jag tror det faktiskt. Magdalena vill ge rika en möjlighet att bidra lite mer till upprustningen i dagens industri alltså. Och ja, vad ska vi säga? Nej, det är ju fantastiskt bra alltså. Det måste jag säga. Det är väl som det är nu va? Jag börjar känna det. Vi får väl se hur länge det här står upp överhuvudtaget alltså. Ja. Ja. Det gäller den här listan då som Turkiet vill ha alltså. Det är inte helt ovanligt när olika parter kommer överens så gör man lite olika tagningar av det här då. Överenskommelserna. Inte minst när man pratar med media, säger Magdalena Andersson. Jag tror det är där vi befinner oss alltså. Ja, det är klart att det, tur i en omständighet kommer till förberedelse, det måste man säga alltså. Och då Magda poäng här alltså.
Ja, ja, det är sådär liksom faktiskt. Och vi får väl hoppas att de kommer till sans i olika sammanhang alltså. Mm. Inte minst med sig själva ska vi väl lägga till då. Ja, det här med prishöjningarna på IKEA alltså. Det är också speciellt. Alltså det här IKEA är ju... IKEA-chefen tror på prissänkningar i höst. Mm. Men det kan han rätt i. Det ska man inte sticka under stol med. Det är många som... Ja, gillar IKEA och ja, sådär så att... Och själva, så att säga... Fusket i det där, det ligger ju inte på den nivån riktigt. Det gör det ju inte. Mm. Så det kommer att bli vad det blir alltså. Och som sagt, geofencing och geospatial data är nog mer flitigt använt än vad många fortfarande förstår alltså. Tänk om allting är avlyssnat som har försiggått de senaste, låt säga, 6 åren. Sådär. Mm. Då blir det inte roligt. Då blir det dålig stämning kan man säga. Geostaket alltså. Och Sverige och England satsar, de dubblar på liksom nu. När det handlar om pansarvärnsvapen alltså. Mm. Men det är bakblås på dem helt enkelt, pansarvärnsvapen. Mm. Så är det ju. Signifikativt nog i bildsättningar och annat. Inte bara då alltså. Jaha. Dieselstölder hot mot mobilnätet. Är det fantastiskt eller inte? Mm. De flaggar lite för det. Kommer det bli nedstängning av nätet? Kanske, kanske inte. Det beror lite på. På vad då? På om befolkningen har kommit tillräckligt mycket som man inte behöver pressar om till för mycket lidande. Man vill nog inte det, men är det det som krävs så måste det bli så. Så är det. Det är befolkningen själva som avgör vad det blir. Och ingenting annat. Vem som på skulden, det är däremot klart. Jaha, the Biden factor, Saudiarabien i diskussioner om att gå med i BRICS-koalitionen med Kina och Ryssland då, och dra sig ifrån det här petrodollar-historien. Mm. Varför gör man inte åt någonting åt Saudi? Den visste Saudi någon sån här grej. Hade inte de något sån här regel där som gällande amerikanska statsobligationer? Kommer jag ihåg fel då? Ja, just det. Hur mycket har de då? Va? Ingen som vet. Nähä. Så om man reviderar Fed och helt plötsligt så säger Saudi, vi har så här mycket, och så har inte Fed i sin bokföring. Då blir det lucka. Inte armbokslucka bara. Nej, det blir andra luckor. Ja, ja, naturligtvis. Och som sagt var den här USS Michael Monsor DDG 1001 alltså är någonting som beskrivs i, på, ja, så att säga nu i olika medier sådär. Och det är den här, en Sumbalt-klass jagare då. Det där är jättekonstigt alltså. Jättekonstigt. Mm. Man kan säga att de är nästan byggda för att vara utanför det övriga marina reguljära systemet. Konstigt, konstigt. Mm. Det finns en film där. En båt som ser ut sådär, precis. Mm. Som, ja, det är väl Nautilus där i den också, så är det. Mm. Så är det. Och det här med, ja, Sagan om ringen som kommer nu i november här. Det är konstigt. Det här med Numinorer och... Vi har delat den här bilden mycket när de... Ja. Det här är konstigt alltså. Faktiskt. Kanske det hänger ihop, jag vet inte. Ja, kanske pratar de om satelliter och andra himla fenomen alltså. När då Elon Musk och
påvis eller heliga stolen eller pontifikatet eller vad nu väljer kan han för det. Mm. Jag vet inte vad kan ha varit alltså. Mycket speciellt alltså. Och så kommer vi hem då i Sverige lite grann och säger vi så här, när kulan inte rullar på grund av vattentanksdeformation, ja då ökar lutningen på utvecklingen alltså. Rullar lite lutare. Mm. Hur fan blev det så där liksom? Det var ju konstigt. Åklagaren, det fanns inget brott. Nej. Riktigt med kula där i också. Ja, det var helt deformerad alltså. Man kunde ha skjutit sin vattentank så. Men vänta nu, skjuter man inte i vattentank för att kunna identifiera räfflor och bommar och den signatur som pipan har alltså. Och då så att säga här leder det till ett bestämt vapen. Vad skjuter man de här kulorna i vattentankar för? Men den rör sig bara en meter och sådär. Sen trillar den ner på botten. Det är därför man har med vattentankarna då. Det har han missat i åklagaren. Han använder ju det som bevisning, har han inte ens aning om man gör hur det går till eller? Det verkar konstigt det där alltså. Mm. Och dessutom drog han till med att det kunde vara en luger också. En riktig nazistpistol alltså. Mm. Och hur vet han det då? Jag vet faktiskt inte, det där är ju jättekonstigt. Man får nog säga det ändå alltså. Och det verkar precis som att man propagerar för de här, eller visar de här Osprey-kärrorna då som verkar finnas mycket sånt där nu. Mm. Ja, man har ju övat mycket transporter i Sverige under förra året alltså. Undrar varför man gjorde det egentligen? Vad kan det handla om alltså? Vad skulle det vara för människor de skulle transportera? Det är ju omöjligt att veta naturligtvis. Ja. Så är det ju. Och sen kommer det då upp i flödena då sen med två stycken tyfonerbåtar. Och de plockar ner dem där och det är ju liksom en djur gubbar. Ja, som står där och kapar och har sig hur som helst. Mm. Ja, jag vet inte jag. Det ska bli uppenbart tydligen, det är bara så. Det är bara så alltså. Mm. Jaha. Och som sagt, det här med de här båtarna, det är mycket, mycket anmärkningsvärt helt enkelt. Mm. Vi får väl se om det kommer någon båt till Calcutta då. Och ja. Sådär faktiskt. När människokroppen är hungrig äter den sig själv, ja, den gör en rengöringsprocess och tar bort alla sjuka celler, cancer, åldrande celler, Alzheimer och så vidare. Håll dig ung, bekämpa diabetes då. Skapande av speciella proteiner som, och så vidare. Det här är ju, som sagt, det är viktigt nu alltså. Det går inte att hålla på så här längre. Det här dödar mänskligheten som vi håller på med nu. Det är liksom ingen jävla rättighet att samhället ska bekosta det där. Nej. Sen är det naturligtvis ingen rättighet att göra 400 knäböj heller. Alltså det kan man ju tycka är liksom, ja, snudd på tecken på dåligt omdöme. Liksom. Sådär. Men det är så. Mm. Det här med hur man äter, när och hur mycket och så vidare. Det är oerhört viktigt. För väldigt många utvecklingsriktningar i tillvaron. Så är det bara. Ja, nu ryker de ryska tillgångarna eller tillgångarna från ryska oligarken och naturligtvis Vladimir Putin. Han ligger i fosterställning under bordet och suger på tummen. Han är oerhört ledsen för det här. Eller kanske inte så va? Nej, jag vet inte. Kanske inte så. Svensk Näringsliv med sin nyvordne ordförande då, ja, som sagt, undanröj hindren för att bygga ny kärnkraft, säger då den här organisationen. Det var väl konstigt. Jättekonstigt tycker jag. Lite småaktigt nästan va. Ja, och sen har vi det här krångliga där alltså. När Peter Örn där på från SVT. Konstig lirare alltså. Så han tog fram den här Alvena. Mm. Eller var, nej det var han Ridder. Stolpe. Det var han där också. Så var det, det var, men det var något med den här Alvena, var det inte det? Några liksom några ryska affärer som hade gjorts där.
konstigt det där alltså. Och deal med FNV där och så. Men det där var jävligt konstigt. Mm. Ja, ja, ja. Och sen den där Peter Örn som alla verkar stressade över. Ja, vi får se om Stensö kommer på något helt enkelt. Jag vet i alla fall att Cornelia är lite på G och så. Och det handlar lite om amerikansk krigslagstiftning. Alltså den ockupationsmakt. Och jag vet att ja, Mr. Snakemore, han har gjort ett nytt anglosax avsnitt eller en anglosax podd om det här med Margaret Sanger och Planned Parenthood och de här grejerna. Mm, sådär. Mm, det är lite speciellt faktiskt nu. Det är mycket som koordineras ihop alltså. Ryska vapenjättarna går fria från sanktioner. Helt otroligt alltså, vad konstigt. Nyhetsbyrån Reuters finner i en omfattande granskning att en lång rad chefer och storägare i den ryska vapenindustrin inte utsatt för sanktioner av USA, EU och Storbritannien. Dessutom tillämpas de internationella sanktionerna inkonsekvent enligt Reuters. Vapenkoncernen Kalashnikov, originaltillverkare av den berömda automatkarbinen AK-47, är föremål för sanktioner. Men Alan Lushnikov, som äger 75% av företaget, är inte drabbad enligt granskning. Lushnikov var tidigare biträdande transportminister i Ryssland. Ja, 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 ja. Det här är ju väldigt konstigt alltså. Det var nästan lite putinskt där, eller puskinistiskt kanske, jag vet inte. Sådär. Ja, det är speciellt. Det är speciellt alltså. Financial Times är på Gotland. Här kan världskrig utbryta eller börja. Jag vet inte exakt vad jag ska säga om det. Ja, men det kan det säkert göra. Det vet man inte. Det är ju som det är, faktiskt. Jaha, och vi, ja, KTH går ut med att fossiler är inte en förutsättning då för olja och naturgas, utan simulerar hur kolväten uppstår genom tryck och värme, och menar att upptäckten innebär att vi aldrig kommer få slut på olja. Jaså, nähä. Nej, det var som fan alltså. Se där, ja. Oljan räcker i miljoner år och då kanske vi har. Ja, ja. Men ändå då. Faktiskt. Ja, Wolfgang Hansson gör vad han gör helt enkelt nu. Och det är väl tragiskt att se. Men tyvärr, ack så nödvändigt alltså. Ja, det här med abort och så vidare. Det är som det är. Och kolla på den här Free People's Movement-podden alltså. Det är nog viktigt nu att göra det, tror jag. Jaha, och som sagt, ja. Ingvar Carlsson vill att regeringen offentliggör dokument om det fanns, om huruvida det fanns militärlast på Estonia den sista färden och så vidare. Ja, jag vet inte. Ja. Och Bildt och Carlsson. Ja. Det är som det är nu. Och ja. Det gäller ju att hänga i det här. Det är ju klart att det är jobbigt lite med allt det här. Men ja, å andra sidan är det ju, nu är det ju rätt så klart så att säga i den meningen, och det handlar ju mer om vilken hastighet man ska lägga ut saker och sådär för att få det här på plats alltså. Jonas Falk gripen i Spanien minsann, eller Jonas Oredsson alltså, han brottas ner av spansk polis. Jaha, ja. Och det dras samman alltså, historiens vingslag går igen när Jonas Oredsson hans finansiering av Mineralinvest med Bo Rybäck i styrelsen kommer upp i ljuset av verkligheten alltså. Och nu kommer svensk narkotikapolitik att hamna i verklighetens ljus, som framställer dess fader Nils Bejerot med sitt Stockholmssyndrom som en riktig gengångare från Pandemonium, alltså huvudstaden i helvetet alltså. Och efter det dramatiska gripandet på lyxhotellet på Ibiza ska Jonas Falk ha släppts. Han heter den numera Falk, inte ordet som förut alltså. Och varför han greps är fortfarande oklart. Det enda jag kan säga att han är fri nu, säger hans advokat Clara Martinez Nogues till Aftonbladet alltså. Och ja, det här är lite konstigt alltså. Jonas Falk friades het i operation Playa i Svea hovrätt, men dagen efter greps han igen och fördes till Spanien för ekobrottsmisstankar som kopplades till samma knarkar. Va? Och han var ju inte så mycket knarkar han hade, han var bara för 1,4 miljarder. Va?
Man kan nästan ana vad det här handlar om. Mm. Man kan nästan ana vad det ska, som vi började med helt enkelt. Och ja, i Spanien har man ju liksom, när man överklagar så får man överklagat så att säga. Det är inte så att de ska pröva överklagan, det måste vara praktiskt. Undan det är en del av det svenska rättssystemet som man i, eller ur ett internationellt perspektiv, inte är så där in i helvet nöjda med. Nej, jag är inte säker på det, jag vet inte. Det vet jag faktiskt inte. Det kan vara som det är. Och ja, det är lite speciellt helt enkelt. Och Zuckerberg, det går väl så där för honom också, och han har börjat hota med att varsla folk och så vidare. Det går helt enkelt inget bra längre av någon anledning. Jag vet inte varför. Mm. Det är väl lite så där kanske. Jaha, och alltså ska jag inte raljera för mycket med den platt jord och så vidare heller, för det är ingen av oss som egentligen vet så här, vet utan vi har ju våra så att säga föreställningar, utgår ifrån dem, så vi ska inte ta ifrån någon rätten att tro på någonting annat helt enkelt. Det var så. Ja, och det här med outsourcingen på Arlanda, ja, vad är det här för något egentligen? Hur är det egentligen med de här röstlängderna? De som har haft sådana problem med i USA. Skulle Migrationsverket kunna fixat med det här? Jag vet inte, kan vara så. Kanske det finns fler poströstare än vad det finns människor. I det sammanhanget, det vet man ju inte. Om det var myndigheter som höll på med det, då skulle de kunna fuska för att komma undan med det också. Ja, men det vet inte vi sådär. Vi kan inte säga att det verkar i alla fall ligga i farans riktning att det skulle kunna vara så. Mm. Ja, ja. Och som sagt, det här med mörkläggningen av historien, katastrofen, det är väldigt speciellt nu alltså. Och någonstans så kommer vi tillbaka till att det här kommer att bli in i helvete bra alltså. Det kommer att bli så in i helvete bra. Men det kommer inte att ta vägen dit utan en tillräckligt stor mängd lidande hos befolkningen. Det är bara så. Och det här blir en vecka. Och se fram emot big time. Med det, kära vänner, så kan väl vi tacka varandra för den här tillställningen idag. Och sen återkommer vi senast onsdag. Om det inte drar på så in i helvete imorgon alltså. Ungefär så. Och så önskar jag er en väldigt trevlig måndag kväll. Så hörs vi på onsdag. Så senast. Hej.